Kvällens nattcafé kommer klockan 21.45 och då blir det bland annat ett svar från statssekreterare Sten Heckscher på Justitiedepartementet med anledning av inlägget om rattonykterhet som vi hörde i det här programmet. Svar på tal i kväll i nattcaféet 21.45. Om några minuter så ska vi ta och minnas en ovanligt vital och folkkär monark, kung Gustav den sjätte Adolf. Men innan vi gör det så ska vi gå ännu lite längre tillbaka i tiden, till år 1938 då Gösta Rosling gjorde sin film Rytmer i sommarsol.